Lektion 1. Energi och fokus. Ibland känner jag att vår energi och uppmärksamhet kan användas bättre någon annanstans. Jag vet vad du menar. Det är lätt att fastna i saker som inte spelar någon roll. Exakt. Jag har försökt prioritera uppgifter som ligger i linje med mina mål. Det är ett smart tillvägagångssätt. Fokus är nyckeln till att uppnå meningsfulla resultat. Det handlar också om att inse när man ska släppa distraktioner. Sann. Att säga nej till vissa saker kan frigöra tid för det som verkligen är viktigt. Jag har börjat sätta gränser och det har gjort stor skillnad i min produktivitet. Det är fantastiskt att höra. Allt handlar om att jobba smartare, inte hårdare. Absolut. Kvalitet framför kvantitet. Alltid. Lektion 2. Upptäck verkligt arbete. Jag läste om någon som försökte många saker innan han fullt ut kände igen sitt verk. Det är intressant. Var det Betune? Han föddes i Gravenhurst, Ontario. Ja, det var det. Han gick igenom så många upplevelser innan han fann sin kallelse. Det är inspirerande hur han ägnade sitt liv åt att hjälpa andra, särskilt inom medicin. Hans resa visar att det är okej att utforska olika vägar innan du hittar ditt syfte. Absolut. Ibland är det omvägarna som leder oss dit vi är tänkta att vara. Hans berättelse påminner mig om att vara öppen för nya möjligheter och upplevelser. Jag också. Det är en bra lektion i uthållighet och självupptäckt. Jag kommer definitivt att ha hans berättelse i åtanke när jag navigerar på min egen resa. Lektion 3. Förlorat bagage. Jag hade en stressig upplevelse på flygplatsen. Vissa föremål i mitt bagage försvann. Nej då. Som tur var hade jag mitt pass och plånbok med mig så det kunde ha varit värre. Det är en lättnad. Hjälpte flygbolaget dig att återställa de saknade föremålen? De jobbar på det, men det har varit jobbigt att hantera deras kundtjänst. Jag hoppas att de löser det snart. Det är frustrerande när sådant här händer. Det är det, men jag försöker vara positiv. Jag har åtminstone det väsentliga. Det är ett bra tankesätt. Låt mig veta om det finns något jag kan göra för att hjälpa. Tack, jag uppskattar det. Det är en påminnelse om att alltid ha viktiga föremål nära. Definitivt. Säkra resor nästa gång. Lektion 4. Bjud in vänner. Ska vi bjuda in fler till evenemanget i helgen? Visst, vi kan fråga våra vänner om de är lediga och intresserade av att följa med. Det är en bra idé. Ju fler desto roligare, eller hur? Absolut. Det ska bli kul att ha en större grupp och dela upplevelsen tillsammans. Jag ska skicka ut några meddelanden och se vilka som är tillgängliga. Tycker du att vi ska planera några aktiviteter? Definitivt. Kanske kan vi ordna en potluck eller några spel för att underhålla alla. En potluck låter perfekt. Alla kan ta med sig något och det blir mindre jobb för oss. Exakt. Det är också ett bra sätt att prova olika rätter och binda samman mat. Jag är redan exalterad. Låt oss göra detta till en minnesvärd sammankomst.
Lektion 5. Morgonrutiner. Jag gillar att börja mina morgnar med lite träning. Hur är det med dig? Jag brukar ta en joggingtur i parken. Det är ett bra sätt att vakna upp och rensa tankarna. Det låter uppfriskande. Jag föredrar att jogga hemma för att stretcha och slappna av. Yoga är fantastiskt för flexibilitet och mindfulness. Följer du några specifika rutiner? Jag använder en app som guidar mig genom olika poser och andningsövningar. Det är bekvämt. Jag har funderat på att testa yoga för att blanda ihop saker. Du borde. Det är en trevlig förändring från jogging och erbjuder många fördelar. Jag ska ge det ett försök. Kanske kan vi byta tips på våra favoritpass. Låter som en plan. Det är alltid bra att vara aktiv och prova nya saker. Lektion 6. Shoppingassistans. Ursäkta mig, var kan jag hitta kundtjänstdisken? Det är precis längst fram i butiken. Du kan inte missa det. Det är bredvid ingången. Tack så mycket. Jag måste be om återbetalning för en vara jag köpt. Inga problem. Personalen där är verkligen hjälpsam, så de löser åt dig. Det är bra att höra. Jag var orolig att det kunde vara en komplicerad process. Oroa dig inte. De kommer att guida dig genom det. Se bara till att du har ditt kvitto. Jag har det här. Tack igen för att du pekade mig i rätt riktning. Du är välkommen. Njut av din shopping och lycka till med återbetalningen. Jag uppskattar det. Ha en bra dag. Lektion 7. Prisvärt boende. Denna stad ses som en prisvärd plats att bo på med hög livskvalitet. Ja, och staden har effektiva transporter, vilket gör det så enkelt att ta sig runt. Det är ett stort plus. Jag älskar hur tillgängligt allt är utan att behöva en bil. Jag också. Kollektivtrafiken är pålitlig och sparar mycket tid och pengar. Det är också bra för miljön. Färre bilar betyder mindre föroreningar. Exakt. Dessutom tillåter levnadskostnaderna här människor att njuta mer utan stress. Jag har märkt hur levande samhället är, med så många evenemang och aktiviteter. Det är en underbar plats att bo, arbeta och bilda familj på. Jag är verkligen glad att jag flyttade hit. Det känns som den perfekta balansen. Lektion 8. Transportalternativ. Vilka är de bästa transportalternativen i det här området? Ja, det finns vanligtvis kollektivtrafik som bussar eller tåg som täcker de flesta rutter. Det låter bekvämt. Är de pålitliga och frekventa? Ja, de körs på ett vanligt schema och du kan kontrollera tiderna online eller på appar. Det är till hjälp. Jag har också lagt märke till många cykelbanor runt staden. Definitivt. Cykling är ett populärt alternativ här och det är också miljövänligt. Jag kanske skulle ge det ett försök. Det verkar vara ett bra sätt att utforska staden. Det är det. Se bara till att följa trafikreglerna och bär hjälm. Tack för tipsen.
Jag ska snart skaffa en cykel. Lektion 9. Ikapp. Jag planerar att göra spaghetti bolognese ikväll. Hej, länge inte sett. Hur har du haft det? Jag har varit bra, tack. Spaghetti bolognese låter gott. Det är en av mina favoriter. Det var ett tag sedan jag lagade den, men jag ser fram emot att testa den. Jag är säker på att det kommer att bli jättebra. Vad är din hemliga ingrediens? Jag lägger till en skvätt rött vin till såsen för extra djup av smak. Det är ett proffstips. Det måste jag testa nästa gång jag gör det. Du borde. Det höjer verkligen rätten. Hur har det gått för dig? Ganska upptagen, men bra. Jag har också utforskat några nya recept. Det är fantastiskt. Vi borde byta matlagningstips oftare. Lektion 10. Jackie Robinson. Visste du att Jackie Robinson skrev historia den 15 april 1947? Ja, han bröt färgbarriären i Major League Baseball, vilket var en stor milstolpe. Exakt. Han banade väg för så många idrottare och förändrade spelet för alltid. Hans mod och beslutsamhet är verkligen inspirerande. Han mötte så mycket motgångar. Det är fantastiskt hur han höll sig fokuserad och utmärkte sig trots utmaningarna. Hans arv går ut över idrott. Han blev en symbol för jämlikhet och framsteg. Jag tror att det är viktigt att komma ihåg figurer som honom och vilken inverkan de hade. Absolut. Hans berättelse påminner oss om kraften i uthållighet och integritet. Låt oss hoppas att hans arv fortsätter att inspirera kommande generationer. Lektion 11. Rättvis konkurrens. Att upptäcka prestationshöjande droger hos idrottare är svårt, men det är viktigt. De flesta idrottare vill tävla utan orättvisa fördelar, så det är viktigt att behålla integriteten. Exakt. Rättvis konkurrens är grunden för idrottsanda och respekt. Det handlar också om att skydda idrottares hälsa och säkerställa lika villkor. Jag tror att striktare tester och utbildning kan bidra till att minska användningen av sådana droger. Överens om. Idrottare bör uppmuntras att fokusera på träning och naturliga talanger. Det är en komplex fråga, men målet bör alltid vara ren och rättvis sport. Absolut. Låt oss hoppas att idrottens framtid fortsätter att prioritera ärlighet och rättvisa. Här är en värld där idrottare kan briljera baserat på deras hårda arbete och engagemang. Lektion 12. Skydda framtiden. Många människor strävar efter att göra världen bättre för sina barn och kommande generationer. Det är ett ädelt mål. Alla förtjänar att skyddas, speciellt i utsatta stunder. Jag tror att det handlar om att skapa en trygg och stödjande miljö för alla. Absolut. Små handlingar, som vänlighet och medvetenhet, kan göra stor skillnad. Det är också viktigt att förespråka politik som skyddar människors rättigheter och välbefinnande. Sann. Förändring börjar med individer, men växer genom kollektiva ansträngningar. Låt oss hoppas att fler människor går med i rörelsen för att bygga en bättre värld. Jag tror att de kommer att göra det. Varje steg framåt räknas, hur litet som helst.
Tillsammans kan vi skapa en framtid där alla känner sig trygga och uppskattade. Lektion 13. Forskning och debatt. Tanken bakom uppsatsen är att få eleverna att undersöka fakta och diskutera frågorna. Det är ett bra tillvägagångssätt. Det uppmuntrar till kritiskt tänkande och aktivt lärande. Exakt. Eleverna lär sig att analysera information och bilda sig egna åsikter. Det hjälper dem också att utveckla kommunikationsförmåga och självförtroende för att uttrycka idéer. Jag tycker att det är viktigt att utsätta eleverna för olika perspektiv och utmaningar. Absolut. Det förbereder dem för verkliga situationer där de måste tänka på fötterna. Debatter lär också ut respekt för andras åsikter, även när de skiljer sig åt. Det är en värdefull lärdom. Det främjar empati och öppenhet. Låt oss hoppas att fler pedagoger använder den här metoden för att stärka eleverna. Lektion 14. Höstskönhet. Det känns som att en konstnär har kommit och målat alla träden med levande färger. Hösten är verkligen magisk. De röda, orangea och gula får allt att se så levande ut. Jag älskar hur luften börjar bli lite kallare, men det är fortfarande skönt att vara ute. Jag också. Det är det perfekta vädret för långa promenader och njuta av naturen. Har du en favoritplats att njuta av höstens färger? Det finns en park i närheten med en stig som är helt fantastisk den här tiden på året. Det låter underbart. Kanske kan vi åka dit tillsammans i helgen. Jag skulle älska det. Vi kan ta med lite varma drycker och göra en dag av det. Perfekt. Det är stunder som dessa som gör hösten till min favoritårstid. Lektion 15. Överseende godsaker. Jag har precis ätit den godaste skivan av chokladkaka. Det var så rikt och tillfredsställande. Åh, jag håller med. Det är skönt att ha något överseende då och då. Exakt. Livet är för kort för att inte njuta av de små nöjena. Har du en favoritdessert som du inte kan motstå? Cheesecake är min svaghet. Hur är det med dig? Jag är sugen på allt med kola. Det är bara så tröstande. Karamell är fantastisk. Vi kanske borde ha en dessertkväll snart. Det låter som en fantastisk idé. Vi kan försöka göra något nytt tillsammans. Jag är med. Det ska bli kul att experimentera och unna oss själva. Lektion 16. Bells laboratori. Visste du att Bell arbetade med sina uppfinningar i sitt laboratorium i Washington, DC? Ja, men jag hörde att han inte gillade det varma, fuktiga sommarvädret där. Det är sant. Han tillbringade faktiskt somrarna i Nova Scotia för att slippa värmen. Det är intressant hur miljön kan påverka kreativitet och produktivitet. Absolut. En bekväm miljö kan göra stor skillnad i fokus och inspiration. Jag undrar om hans tid i Nova Scotia påverkade någon av hans uppfinningar. Det är möjligt. Att vara på en lugn plats kan ha väckt nya idéer. Naturen har ett sätt att rensa sinnet och öppna upp nya perspektiv. Definitivt.
Kanske borde vi alla ta en sida från hans bok och hitta vår idealiska arbetsplats. Lektion 17. Bygga broar. Jag har märkt att människor har blivit mer vänliga och öppna på sistone. Ja, vissa diskussioner har förts mellan katolska och protestantiska tjänstemän för att lösa konflikter. Det är ett positivt steg. Dialog är så viktigt för förståelse och enhet. Det är uppmuntrande att se ansträngningar göras för att överbrygga klyftor och hitta en gemensam grund. Jag tror att det är en påminnelse om att vi alla är mer lika än vi är olika. Absolut. Att fokusera på gemensamma värderingar kan hjälpa till att övervinna splittring. Det handlar också om att lyssna och vara villig att se saker från ett annat perspektiv. Sann. Förändring börjar med små steg, men de kan leda till stora förändringar. Låt oss hoppas att dessa ansträngningar fortsätter att växa och föra människor närmare varandra. Lektion 18. Unika individer. Ingen i världen är exakt som jag är. De kanske har samma hårfärg eller höjd, men det är det. Det är så sant. Varje person är unik, med sina egna erfarenheter och personlighet. Det är fascinerande hur alla har något speciellt att erbjuda. Absolut. Det är det som gör livet så intressant och mångsidigt. Jag tror att det är viktigt att hylla våra olikheter snarare än att jämföra oss själva. Definitivt. Att omfamna individualitet är nyckeln till självförtroende och lycka. Det är också en påminnelse om att vara snäll, eftersom alla har sina egna kamper. Det är ett fantastiskt perspektiv. Vi vet aldrig vad någon annan går igenom. Låt oss anstränga oss för att uppskatta det unika i oss själva och andra. Lektion 19. Polisingripande. Han gav adressen till mannens hus till polisen och de agerade snabbt. Det är bra att höra. Det är viktigt att rapportera misstänkt aktivitet för att skydda alla. Polisen knackade dörr och hanterade situationen professionellt. Det är betryggande att veta att brottsbekämpning är där för att skydda oss. Jag tror att det är en påminnelse om att vara vaksamma och se upp för varandra. Absolut. Samhällssäkerhet är allas ansvar. Det handlar också om att lita på systemet och arbeta tillsammans för att lösa problem. Sann. Samarbete mellan medborgare och myndigheter gör stor skillnad. Låt oss hoppas att denna incident fungerar som en läxa för andra att vidta åtgärder när det behövs. Lektion 20. Förbli anpassningsbar. I dagens snabbt föränderliga värld måste vi vara anpassningsbara för att överleva. Absolut. Det är avgörande att hålla sig informerad och öppen för nya sätt att tänka. Jag tror att flexibilitet hjälper oss att navigera i utmaningar och ta vara på möjligheter. Definitivt. De som motsätter sig förändring blir ofta lämnade. Det handlar också om att lära sig nya färdigheter och att vara nyfiken. Överens om. Livslångt lärande är nyckeln till att förbli relevant och motståndskraftig. Jag har försökt att omfamna förändring snarare än att frukta den. Det är ett bra tänkesätt. Förändring kan vara skrämmande, men den är också full av potential. Låt oss göra anpassningsförmåga till vår superkraft i denna ständigt föränderliga värld. Lektion 21. Riskhantering.
Effektiv förvaltning innebär att identifiera potentiella risker och ta fram beredskapsplaner. Absolut. Att vara förberedd kan spara mycket tid och stress i längden. Det handlar också om att regelbundet granska och uppdatera dessa planer när situationer förändras. Sann. Flexibilitet är nyckeln när man hanterar osäkerheter. Jag tror att kommunikation spelar en stor roll för att hantera risker effektivt. Definitivt. Att hålla alla informerade säkerställer ett samordnat svar. Det är mycket arbete, men det är värt det för att undvika stora störningar. Överens om. Proaktiv planering är alltid bättre än reaktiv förvrängning. Låt oss göra riskhantering till en prioritet i våra projekt framåt. Lektion 22. David Livingstone. 1836 började en ung skotte vid namn David Livingstone studera medicin i Glasgow. Det är fascinerande. Han fortsatte med att bli en av historiens mest kända upptäcktsresande. Ja, hans arbete i Afrika och hans engagemang för att få ett slut på slavhandeln var anmärkningsvärt. Det är inspirerande hur han kombinerade sina medicinska färdigheter med sin passion för utforskning. Jag tror att hans berättelse är en påminnelse om vilken inverkan en person kan ha på världen. Absolut. Hans mod och beslutsamhet förändrade otaliga liv. Det är också en lektion i att följa ditt kall, även när vägen är svår. Sann. Hans arv fortsätter att inspirera människor att göra skillnad. Låt oss hoppas att hans berättelse uppmuntrar andra att fullfölja sina drömmar med målsättning. Lektion 23. Håll dig motiverad. Att hålla sig motiverad för att hålla jämna steg med dina mål kan ibland vara utmanande. Jag vet vad du menar. Jag påminner mig själv hela tiden om fördelarna med att hålla sig på rätt spår. Det är en bra strategi. Att fokusera på slutresultatet hjälper till att driva igenom de tuffa stunderna. Det är också bra att dela upp stora mål i mindre, hanterbara steg. Sann. Att fira små vinster på vägen håller farten igång. Jag har upptäckt att det också gör stor skillnad att ha ett supportsystem. Absolut. Att omge sig med positiva, likasinnade är nyckeln. Låt oss fortsätta att uppmuntra varandra och fokusera på våra mål. Överens om. Med beslutsamhet och stöd kan vi uppnå vad som helst. Lektion 24. Shopping för mångsidighet. Jag letar efter en mångsidig klänning som jag kan bära till både vardagliga och formella evenemang. Det är en bra idé. En liten svart klänning är alltid ett klassiskt val för mångsidighet. Jag tänkte samma sak. Har du några förslag på bekväma skor att kombinera med den? Definitivt. Ett par neutralfärgade plattor eller låga klackar skulle fungera bra för båda tillfällena. Det låter perfekt. Jag vill ha något snyggt men praktiskt för hela dagen. Du kan också överväga en klänning med justerbara axelband eller lager för olika utseenden. Det är en smart idé. Det är som att få flera kläder igen. Exakt. Tillbehör kan också hjälpa till att förändra atmosfären, som en halsduk eller ett statementsmycke. Jag ska ha det i åtanke. Tack för tipsen, det gör shopping mycket enklare.
Lektion 25. Att ta risker. Livet är fullt av överraskningar, eller hur? Det fick mig definitivt att inse att vi ibland måste ta risker för att växa. Absolut. Att kliva ur din komfortzon kan leda till fantastiska möjligheter. Jag har varit tveksam till att testa nya saker, men jag börjar se värdet i att ta chanser. Det är naturligt att känna så, men tillväxt sker sällan utan en liten risk. Har du några råd för att övervinna rädslan för att misslyckas? Fokusera på potentiella belöningar snarare än vad dem. Varje misslyckande är en läxa. Det är ett fantastiskt perspektiv. Jag ska försöka anamma utmaningar istället för att undvika dem. Du kommer att bli förvånad över hur mycket du kan uppnå när du tar det första steget. Tack för uppmuntran. Jag är redo att börja ta mer kalkylerade risker. Lektion 26. Uppcykling av kläder. Jag har funderat på att återanvända några av mina gamla kläder istället för att slänga dem. Det är en bra idé. Jag gillar tanken på att ge gamla kläder ett nytt liv. Det är också ett roligt sätt att vara kreativ och samtidigt minska avfallet. Har du provat några projekt än? Eller har du precis börjat? Jag har förvandlat några gamla t-shirts till väskor, och det var lättare än jag trodde. Det är fantastiskt. Du kan också prova att lägga till lappar eller färga tyger för en fräsch look. Jag älskar de idéerna. Det är otroligt hur lite ansträngning kan förvandla något gammalt. Det är också ett bra sätt att uttrycka din personliga stil på ett unikt sätt. Jag är sugen på att testa fler projekt. Det känns bra att vara hållbar och kreativ. Lektion 27. Hållbart modin. Är du intresserad av att ge dig ut på några nya hobbyer eller karriärsvägar? Jag brinner för hållbart moden och vill gärna utforska det vidare. Det är ett så viktigt område. Vad lockar dig specifikt till hållbart moden? Jag älskar idén att skapa snygga kläder utan att skada miljön. Det är inspirerande att se hur moden kan vara både vackert och etiskt. Exakt. Jag har forskat på miljövänliga material och design utan avfall. Det låter fascinerande. Har du funderat på att starta ett eget varumärke? Det är min dröm. Jag vill gärna kombinera kreativitet med hållbarhet. Jag tror att du skulle vara fantastisk på det. Säg till om du behöver stöd. Lektion 28. Familjens preferenser. Min bror gillar komedier för att han älskar att skratta, men min mamma föredrar dramaserier. Det är intressant hur alla i en familj kan ha så olika smaker. Jag vet. Det gör det lite svårt att välja en film för familjekvällen. Kanske kan du turas om att välja genre för att alla ska vara nöjda. Det är en bra idé. Det är roligt att utforska olika typer av shower tillsammans. Ni kanske till och med upptäcker något nytt som ni alla tycker om. Sann. Det är ett bra sätt att knyta an och dela olika perspektiv. Familjetid handlar trots allt om att kompromissa och skapa minnen. Jag kommer att föreslå rotationssiden nästa gång vi planerar en filmkväll. Lektion 29. Hälsosamma matvanor.
Jag har försökt kontrollera portionsstorlekarna och undvika att äta för mycket på sistone. Det är ett bra steg mot hälsosammare vanor. Det är viktigt att lyssna på din kropp. Det är svårare än jag trodde, speciellt när maten är riktigt bra. Jag förstår det. Ett knep är att äta långsamt och njuta av varje tugga. Det är vettigt. Det ger din hjärna tid att inse att du är mätt. Exakt. Att dricka vatten före måltider kan också hjälpa till att minska överätandet. Jag ska prova det. Har du några andra tips för att hålla sig på banan? Att planera måltider i förväg och undvika distraktioner medan du äter kan också hjälpa. Det är bra förslag. Jag är fast besluten att göra hälsosammare val. Lektion 30. Gårdsarbete. Jag har tillbringat mycket tid på min trädgård den senaste tiden. Det låter avkopplande. Bor du i ett hus med stor trädgård? Det är faktiskt en liten gård, men det räcker till en liten trädgård och lite blommor. Det är perfekt. Trädgårdsarbete kan vara så givande och terapeutiskt. Jag håller med. Det är tillfredsställande att se växterna växa och frodas. Har du testat att odla några grönsaker eller örter? Jag har börjat med tomater och basilika. Det är fantastiskt att använda dem i matlagning. Det är fantastiskt. Färska råvaror får alltid måltiderna att smaka bättre. Det har blivit en rolig hobby, och det är fantastiskt att tillbringa tid utomhus. Lektion 31. Reseberättelser. Har du någonsin rest utomlands förut? Ja, jag har varit i några olika länder. Det låter spännande. Vilken var din favorit? Jag älskade Italien. Maten och kulturen är fantastisk. Testade du att göra några italienska rätter själv? Det gjorde jag. Jag försökte pasta från grunden. Det var utmanande men roligt. Jag kan tänka mig. Vilka andra platser vill du besöka? Japan står högt på min lista. Körsbärsblommorna ser fantastiska ut. Absolut. Kulturen där är så rik och unik. Lektion 32. Tech-talk. Jag kunde inte hålla mig mer. Det är dags för några effektiva och snabba enheter. Absolut. Tekniken fortsätter att utvecklas så snabbt. Jag älskar hur det gör våra liv enklare. Ja, men ibland känns det också överväldigande. Det är sant att det kan vara svårt att hålla sig uppdaterad med det senaste. Jag fokuserar på det jag verkligen behöver förbättra. Det är ett smart tillvägagångssätt. Har du några favoriter? Jag gillar verkligen smarta hemenheter. De förenklar dagliga uppgifter. Jag funderar på att skaffa lite själv.